Du äter Dölfors brännvinspotatismos. Är det gott, Dölfors? Nej, det är fint. Jag har tid på YouTube. Skulle en jävla brännvinsmissbruk här inte. Med grillkudap. Fel hål. Som vanligt när jag försöker sätta på någonting. Bara, fin hål, jävla du kunde inte liksom testa med lite först, eller? Brännvin, mos och strössel. Skitgott, sa du.